Jag heter Matilda Karlsson och jag kommer från och med nu att göra börs-tv för Paretos räkning. Det kommer bli mängder av analyser från Paretos analytiker. Det kommer bli en hel del bolagsintervjuer med börs-vdar för att du som investerare förhoppningsvis ska kunna hitta en hel del intressanta case att investera i. Jag kommer också att bjuda på en del marknadsuppdateringar. Bland annat så kommer jag sända direkt från Paretos börsgolv varje morgon där jag går igenom morgonens viktigaste nyheter och där våra analytiker kommer ge kommentarer på olika bolagshändelser och mycket annat för att du som investerare ska få en bra start och kunna ta dig igenom börsdagen på bästa sätt. Så in och prenumerera på Paretos YouTube-kanal så att du inte missar någonting, så ses vi snart!